kan... Sluta gå iväg. Hjälp, jag blir bortrövad. Du ska ta hem det till mig. Du ska ta hem det till mitt hus. Så ska jag leka med din. Hör min gubbe skrika, need help. Nu är det hemma hos vår bosse, så ska vi leka. Hej! Ska han sitta och bitchsläppa liksom? Va, nu ska vi... Ska vi leka? Hör striderna utanför. Han parar i tunga liksom. Och sen hoppar vi inte ur bilen eller fortsätter igen.